Absolut, okej. Yes! Yes! Shopping tumme för helvete! Det här var så kraftigt. Jag hade aldrig lite bakom. Jag hatar mitt liv, jag hatar mitt liv, jag hatar mitt liv! Det gör det, eller hur? Ja, det fan det gör. Jag ska ha den, eller? Jag lovar. Fan. Det är helt omöjligt. Det är helt omöjligt. Jo! Jo! Okej, filma honom fan. Ja. Ja. Men. Åh oh, nej. Jävla Gollum. Jag vet inte ens hur jag ska göra. Aj! Det är det här vi brukar göra. När vi sitter här. Vad sitter ni här? Jag vet inte. Tindra med din morsa. Jo. Oh.
gang shit. Så bra! Jag tror att du sitter där och vänder. Jag skulle göra. Yeah! Oh! Fan, ser du? Du gör ju sitt. Jag tror inte. Ska jag se? Nu har skog assist. 3-1. Ja, kör! Fan, vad hoppar in. Oh! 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 Kör. Bra. Lung. Nej!